Hej och välkomna till ännu ett reaktionsal snitt. Avsnitt nummer 4 är vi på. Du har ju hettat till stämningen nu. Alltså jag måste bara säga, jag tycker det här är skitspännande. Ja. Någonting jag inte håller med er om, det är att folk faktiskt söker på riktigt för att hitta kärleken. För det är ren bullshit. Folk är för att fucka ur och spela spel och bada. Ja, det har man ju förstått på tjejerna nu också. Jag har köpt en Max idag. Plant beef. Brought based cheese, motherfucker, cheese. Ja, det är ost. Och Västerbotten sticks. Mm. Så tar man dem och doppar i jordfrinsylten. Så. Det här fick du faktiskt inspå från mig. En rekommendation. Nej, det här kommer jag på er själv. Här är torsk med äggsås och potatis. Vi ska ut och flyga sen. Jag behöver energi. Jag behöver bra mat. Jag kör Bastard Burgers idag. Jag kör en dubbelpuck New York-burgare. Två stycken ostdipp. En stor pommes och en Cola Zero. Alltså, nu kör vi. Det där blir jag fan avundsjuk på. Bäst. Ja, men Luleå skulle det vara. Det är livet. Ah, ja, nu kör vi. Jag är på ön, jag är med grabbarna på ön. De är ute, de är fuckboys här. Krippa, lugna dig. Vad heter du? Jag heter Shaggy och jag har varit en FBO hela mitt liv. Hej Shaggy. Så vad du vill berätta för oss? Jag har haft ett tufft beroende till tjejer hela mitt liv. Och jag har fått en jobbig abstinens nu. Jag har inte fått träffa tjejer på ett tag. Det börjar bli jävligt jobbigt här. Och vad heter du? Jag heter Anton. Hej Anton. Jag är sexmissbrukare. Jag har nog varit det sen jag minns någonting. Jag har nog aldrig kunnat behandla tjejer rätt. Klara, kommer jag någonsin bli frisk? Jag tror inte det. Det är fan kallade flygare. Fuck that. Let's go. Vet du vad jag är mest intresserad av det här avsnittet? Och se hur det går med din knullpojke. Om han nu kommer vara en F-boy eller goodboy det här avsnittet. Ja. Sandor? Ja. Ja, det är spännande. Ja. Fan, fuckar ju upp förra. Och sen Simon då. Vad hände igår? Ja, det är en jävla stort frågetecken. Ja. Vi var inte beredda på det där. Så. Och jag blev lack helt ärligt. När Simon började rösta ut Kevin från ingenstans. Alltså, de är ju verkligen så här tajta. Men jag ser som ett störst hot när det kommer till Olivia, det är Kevin. Alltså det jag känner är ju så här att om man är beredd att göra det så tycker jag att det visar på en karaktär som är liksom att jag går över lik för det jag vill ha. Och om han är här som en F-boy, låt oss bara leka med tanken, så är han uppenbarligen beredd att gå ganska långt för att vinna de här pengarna. Både och, ja, tycker jag. Men det är väl nice att han är beredd att gå över lik för henne. Jo, men alltså, den karaktären av människa kan ju kanske vara lite svår att hantera ibland. De kör sitt race, skiter i alla andra runt om. Och det funkar ju inte i ett förhållande typ. Kom igen nu Simon. Bra, stadigt. Stadigt Simon. Skrik i test då alltså. Det satt fint. Jag var lika tufft som elimineringen igår. Jag blev mest bara förbannad igår. Ja. Berätta, men vad fan gjorde du förbannad? Jag blev förbannad på Klara. Fan, den här plot-twisten. Det är inte mitt jobb att skicka ut någon liksom. Ja, den här plot-twisten som det blev var ju extremt chockande och stämningen i gruppen, den kommer väl vara lite spänd antagligen. Ja, jag bad ju om ursäkt till Kevin, men vad man ska göra liksom. Det måste ändå vara... Jag blir förbannad på Klara. Ja, det var lite konstigt. Det är ju inte så att hon har bestämt den här skiten. Nej. Ja. Jag går emot min moralkompass och såra någon som jag ändå kommer ganska nära. Jag kunde ha valt att säga någon annans namn, absolut, men Kevin var den enda som hade Olivia i sikte. Jo, men vad han gjorde ju precis det. Han sa att han går emot hans moralkompass, men det var exakt det han gjorde. Ja. Han ser emot sig själv. Det får inte den smällen. Hej killar! Hej! Hallå där! Idag ska ni uppvakta tjejerna, precis som djuren gör. Och då menar inte jag bakifrån, utan med ett uppträdande. Yeah. Den som lyckas bäst av er kommer få kvalitetstid med tjejerna. Oh. Så det är bara för att spåna på ett uppträdande. Så ses vi snart igen. Ja. Hej då! Alla är sjukt taggade på talangjakten. Målet är att imponera på alla tre, men jag hoppas i alla fall att Alva blir imponerad. Tänkte spela lite här och sjunga lite. Nej. Måste självklart visa den sidan av mig. Min talang är att jag kan läsa andras tankar, vad de tänker på. Det är viktigt för mig att jag vinner det här, för då får jag möjlighet där jag verkligen kan förklara mig varför jag är här och att jag är den bästa personen man kan dejta här. Jag ska köra stand-up. Jävlar vad han kör.
stand-up. Första gången i mitt liv. Jag är stort fan av stand-up, nämligen. Vem fan... Förlåt, nu fick jag sån här i gurgelhallen. Vem fan kör stand-up som en... Alltså, det kan ju bara misslyckas. Nej, fast vänta nu. Det där kan vara ett genidrag också. Kan bli att hon... Alltså, att det verkligen går hem. Men det kan ju också vara så att han floppar och då kommer han aldrig mer vara rolig. Jag tycker det är attraktivt med killar som har lite talang och ja, man kan sjunga eller vad de nu än kan göra. Och först upp på scen är Frank. Nej, det känns som att jag bara måste sättas på prov. De har mycket att bevisa för oss och jag tycker att det här är ett perfekt sätt för dem att visa vad de går för. Alltså, han skulle läsa tankar, sa han ju. Då fattar jag att man gör en grej för att det ska hända något i ett avsnitt. Men inte fan om jag hade varit i samma situation. Vill att se massa tjejer och de ska stå där på stylter och du vet, förstår du vad jag menar? Mm-hmm. För att imponera, det är ju konstigt. Det är ju bara för att det ska bli bra tv. Ja. Jag kommer skriva vad du tänker på. Jag kommer skriva svaren som du tänker på innan dig, så du inte tror att jag fuskar. Vad heter din allra första lärare? Tänk, säg inte. Va? Britt-Marie. Du får äran att välja en fråga som du tror jag absolut inte kan. Vilket datum är född? Tänk på svaret. Om han sätter det här nu. 4 augusti 1998. Ja, och det är det som kommer roligt då. Om du fick en färg att välja mellan, och det är rosa och svart. Och den färgen måste du ha på dina plagg resten av ditt liv. Svart, såklart, det var enkelt. Hon är rosa nu. Jo, men resten av sitt liv. Ja. Svart. Stämmer. 55. Klappa bort. Britt-Marie, det stämmer också. Va? 4 augusti 1998. Nej, men alltså, sluta. Discovery, nu har ni lurat lite här. Han kommer ju säga något nu som avslöjare. Ja. Hoppas jag, om han är jävla, då ska inte han vara in i fuckboy, då ska han vara i talang. Ja, eller så är han bara, ska han vara i finkan för att han stalkar folk och skit. Hur? Dåna talang. Jag får... Oh! Akta! Ja, men det där var imponerande. Gymnast. Oj! Han är duktig. Nej, men... Martin är 100% en F-boy. Martin försöker spela så mycket nice guy. Det är så att det slits igenom och jag hoppas verkligen att jag ser det. Jag tycker det är jävligt sexigt med en kille som ja, men kan göra såna volter och ja, men har modet för det. Nu Hassan! Kom igen Hassan! Oj! Nej, men... Miguel! Helvete. Hör du tre på foten? Du kan inte göra så med bollen. Det kan ju vem som helst göra ju. Det bara såg vi gjorde när man gick i tvåan. Ja. Kolla mamma. Vad gör han? Miguel gjorde någon kampsport. Det var som två vindrutetorkare som åt det framför scenen. Vad gjorde han? När jag säger Nick, då säger ni hummer. Nick! Hummer! Nick! Hummer! Nick! Hummer! Nick! Hummer! Är det varmt eller? Ja. Ja, det kan ju Sverige, för hon är i alla fall svalt. Sa vi det? Ah! Nej! Är det varmt eller? Ja, det kan ju svälja, för hon är i alla fall svalt. Ja, men grabbar, det är många romantiker där, eller hur? Men är ni lite sån här Leonardo DiCaprio som tar tjejerna på middag och fin restaurang och går, håller dem i handen i månskenet och knullar med kondom och inte fingrar rövhålet på dem liksom? Nej, det tror jag inte. Nej! Stanna! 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 Men kolla på Olivia, titta! Vad fan, det var ingen punch i det! Inte fyra. Han sa, är ni sån här romantisk? Alla bara, ja, men ni går inte på romantisk middag och pullar med rövhålet i alla fall. Vad sa han precis? Jag sa, knulla med kondom och fingrar dem i rövhålet. Jag sa ju det, alltså det är ju på riktigt också. Det är ju inte en chef som skrattar. Men det där var inte stand-up. Nej, men det är inte stand-up, det är ju bara konstigt. Om ni tror att det har fingrar och så då. Grabbar, Leo DiCaprio med fingret i röven eller? Nej, vi måste se det. Nej, bra Simon, du fuckade upp förra avsnittet och nu gör du bort det första du gör detta. Alltså jag mådde dåligt. Ja. Jag mådde dåligt. Men, på tal om knulla. Nej. Har ni någonsin, grabbar, blivit någon tjej har sagt mer djupare? Har ni det? Nej, så är det ju faktiskt inte. Men Gud gav ju inte mig 3 centimeter extra att ta fram i reserv bara för det här tillfället, liksom. Det
där är ju en punch också. Och det är så fruktansvärt dåligt. Och han... men det är så mycket... Det är så, Men det är som att säga att han är full nu. Han är inte sig själv nu. Vad är det som händer? Nej, det är som att han är dyngrak. Jag har inte fattat gränser riktigt. Det här kan vara det värsta jag någonsin sett. Vet du vad? Det här är hans... tyvärr, han åker ut nu. Det här var hans droppen. Ja, jag tror fan det. Ja. Han åker nu. Han gick från att vara den lugna. Det är bara säga att han ska fingra folk i rövhålet. Ja. Och han har 3 centimeter extra. Ni vet att man knullar en tjej. Och hon säger djupt. Ja, jag fick 3 centimeter extra för det. Och hon var alla helt tysta. Men får ingen panik, grabbar. För om hon droppar den, då säger det bara mindre, tajtare. Sluta! Släng micken! Simons stand-up, om det så kallas stand-up, var absolut sämst. Det var det mest vedervärdiga jag hört i hela mitt liv, tror jag. Mindre, tajtare? Vad fan hände? Alltså, han gick över styr. Ja, okej, vi droppar den. Hej, vi hörs då, hej. Ja, 3F. Kändes så där. Folk mår illa. Men gillar man lite grov humor så gör man inte det. Fast det där var inte grov humor. Nej, det där var ju bara konstigt. Men det här säger ju ganska mycket om personen i sig. Ja. Han är ju inte så jävla smart då. Han ska smickra 3 tjejer som letar efter kärlek. Som letar efter kärleken och säger, ja, du vet när man fingrar en tjej i rövhålet. Ja, men sluta. Jag fattar inget. Vad hände precis? Nej, jag måste ha min snus. Det är så jävla bra. Det här avsnittet tog en helt ny vändning. Alltså jag har ingen aning, vad är det som, det här är det sjukaste jag har. Men det spårar ju direkt. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Red fucking flag. Var det röda flaggan? Jag vill vissla. Awesome. Yeah. Det var kul. Osmakligt. Osmakligt. Jag kan faktiskt hålla med. Vi hade ju nog uppskattat mer om kanske Simon hade gått upp och skämtat lite om killarna istället för att skämta om tjejer. Så att det kändes jävligt onice. Ja, det är svårt att visa upp sina talanger här, men jag tänkte göra lite armhävningar. Och det är ägnat till Therese. Jag vill ha dejten. Armhävningar? Sa du det? Han är en tråkig jävel. Det är tydligen. Nej. Han klarar ju inte. Det är väl lite så här lack of imagination där. Men han har jävligt snygg kropp. Han är väldigt fin att titta på. Alexis pretty boy. Han är en hund. Hallå, Robert. Hej. Vi tar lite skumpa så får grabbarna visa en show här. Vad talar om att han ska hälla upp kompakt? Jag ska få visa mig talang sen efter det här förhoppningsvis. När vi kommer hem. Sandors show var ju att han hällde upp 3 glas champagne. Och det var ju trevligt. Men samtidigt känner jag lite hårdare kunde han ju ansträngt sig. För 3 skulle i alla fall. Kanske någon dikt. Tack så mycket. Jag hade förväntat mig lite mer när jag kom från Sandor. Lite musik. Det fan vad tråkigt. The way you make me feel. The way you make me feel. Kom igen nu. You really turn me on. Kan man musiken då? Vi han imponerade faktiskt jättemycket på mig idag. Jag tycker han var jätteduktig och att han levererade med känsla. Så att jag är imponerad. Ja, de är nöjda. Det är ju härligt. Ja. Man behöver inte vara superduktig. Nej. För att det var... Han dricker värst han. Han sveper den över. Spiddade med den. Jag har inget talanger att marknadsföra. Så blev dricka bärs, säger jag. Fuck you till alla boysen. That's it. Kungmannen! Men vadå, så gör du väl inte om du är good boy? Väljer detta kortet. Okej, så ditt kort är... Det här är helt rätt sätt att göra. Eller vänta. Kan vi göra om? Tala silver, men tiga är guld. Nu ska jag tala så mina ord blir guld. Min egna F-boy Island flamma. Hos dig jag vill stanna. Stanna ihop om att du en dag ska bli en mamma. Det var kanske lite tuffast att kalla min mamman till hans barn. Lite obekväm. Du är som stjärnorna på himlen för mig, Joel. Som vanilj. Du vet att jag sa det innan, va? Att styltor. Man står på en stylt. Det var ju ett skämt, för det är ju så fruktansvärt dåligt. Mm. Nu står han på stylter. Men samtidigt kör han en dikt. Ja, men det var inte svårt. Nej, vet jag inte. Som burgaren och jag som dina pommes. Jag förstod inte exakt allt som Joel försökte framföra, men at least you look good. Och han kommer väl ganska långt för det egentligen. Alla som jag visslar för säger att jag är väldigt bra. De har inte hört något liknande någon annan gång. Och jag dedikerade min vissling till Olivia. Känner en doft av kärleken i Lejonkungen. Han är så tråkig alltså. Han är så tråkig alltså. Jag är så nervös. Thank you.
Alltså vet du vad jag inte gillar med honom? Han tar det här på för stort allvar. Ja. Fattar du vad jag menar? Åh ja. Oh, nej. Åh ja. Oh, shit, nu ska jag. Vad gör? Alltså han tar, han har alla, och du vet han. Åh. Det är fett vad det är roliga. Har du sett han le en gång? Ja, men han blir ju så jävla nervös också. Ja. Och det är blodigt allvar det ja. Jag måste få igång lapparna. Jag gullar det. Jag gullar det. Det var lite konstig situation att stå där framme och liksom kolla varandra i ögonen och han visslade extremt tyst. Han är så seriös. Oh. Han är ju stolt. Ja, cringe. Oh. Det var jättefint och Victor är ju så himla gullig också. Nej. Så det var nog fint att titta på med så att jag njöt av showen. Okej, tjejer. Hon suger på handen. Nu vill jag veta vem av de här stjärnorna som ni responderar lite extra kvalitet. Jag bara fick upp en tanke. Tänk om han har varit med och så är det någon sjuk jävla som kör ett här ping-pong. Så sitter sig där med. Man sitter där. Min dejt kommer gå till Martin. Oj, ja, ja, ja. Det är Martin. Mm. Otroligt glad att jag äntligen fått en dejt. Ja, han är ju gymnastiklärare. Jaha, gymnastiklärare. Att vi kommer göra något roligt. Jag är jättebesviken. Tror Awa valde Martin för att han tog risken och verkligen ville bryta ben och knän och huvudet för att få den här jävla dejten. Min dejt idag är helt självklart. Och det är någon som verkligen förtjänar den och det är Kevin. Skriften är. Jag har varit mer förvånad över vinsten mot Simon då. Idag. Ja, jag har ju börjat gilla honom mer nu. Svineringen igår. Men jag tar det som en positiv grej. Tycker du den som imponerade mest på mig var Ria? Säger Simon. Hade det varit sjukt. Jag tycker den som stand-upen med Simon. Det känns så jävla bra att få otroligt bra. Vinna en dejt med Therese. Äntligen. Ni kommer få spendera tid med Therese. Det är det där fingret du pratar om. Och, det kommer bli intressant. Extremt oväntat, men väldigt positivt och väldigt glad. Jag har ändå känt mig att min talang för att dricka öl och peka finger skulle ta mig långt. Fuck all you guys. Fortsätt inte. Bra kämpat allihopa. Och vilken talang vi har fått se. Vissling, hummerrap och styltpoesi. Och till er, ha så kul på era dejter nu. Tack så mycket. Trust us. Min attraktion för Awa är väldigt stor. Den växer och växer för varje dag. Jag tror med fan att han kan surfa alltså. Ja, jag tror det. Ja. Alltså vilket jävla paradis eller? Han var jätteduktig på att surfa och fint nice att ha som sällskap. Så att, jag klagar inte, jag är jättenöjd. Kolla här Kevin. Titta på den. Vad trevligt, där ser du. Vi ska göra lite drinkar idag och vi ska komma på en egen drink som är liksom den godaste drinken vi kan komma på. Där är vi på YouTube. Mm. De har snott det här från oss. Målet är väl att försöka ta reda på om det finns möjligheter för romantiska känslor. Uppenbarligen, vi klickar sjukt bra när det kommer till mycket gemensamma intressen och lite liknande humor. Så tanken är väl att försöka se om vi har det där lilla extra. Det här, fan det går hem. Jag tror att hon på riktigt är lite förtjust i Kevin. Mm. För det kommer bli lite avkopplad samling, göra drinkar upp, det är kul. Ja. De blir lite fulla. Lite. Ja, exakt, det är perfekt. Alltså sätta sig på solstolen där bakom sen och så dricka. Exakt, kolla utsikten. Ja, men titta, det är alltså, helt magiskt. Gå ner och bada. Ja. Kanske knulla i vattnet. Ja. Ja. Känslan för Kevin just nu är ju att han är en av dem i huset som jag är mest lik. Och jag gillar verkligen en person som är lika mig själv. Alltså det är det jag söker i en partner. Men jag känner inte så mycket sexuell attraktion till Kevin i nuläget. Så att vi får väl upptäcka om han kan bjuda på en sån sida också. Han är snygg. Skillat. Drömmen är väl ändå att hitta någon form av känsla för Kevin och att det kanske kan bli chans till romans. Efter idag kanske det kan uppstå lite gnista. Oj. Men då tycker inte hon att han är helt oattraktiv. Nej, precis. Kan du... Vill du börja eller? Nej, jag tänker att du får gärna visa hur man gör. Mycket, mycket, mycket touch känner jag. Jag behöver det. Det är dags. Jag hoppas vi får det bästa. Jag tänkte bara försöka, du vet, introducera beröring och sen eskalera från det. Jag kan säga så här. Han ska introducera berörning och sen eskalera från det. Vad fan menar han med att det ska eskalera? Men eskalera. Så, men så, här, så han börjar så. Eskalera, då spårar det väl jävligt. Då spårar, ja exakt. Han kan introducera beröring, men då kan det vara att, och sen så liksom försöka jobba vidare där och se vad som händer. Men det är ju allmänna vaxen till att introducera till att han är på stående 69. Jag ser framför mig att han såhär. han är kåt. Ja, vi får se. Ni av tio gångerna. Jag tänker ju att jag inte ska ge ut några fler pussar. Jag har bjudit på lite för mycket redan, tycker jag. Så att, nej, ingen puss idag. Kom med. Jätteviktigt för mig att jag får fysisk beröring.
Det kommer att hända. Det är väldigt, väldigt självsäker. Han är säker på att det händer då. Är det inte du springer nu eller? Jag har aldrig kämpat där hårt hela mitt liv för att få upp min drake. Det är allt jag kan säga. Hej! Han menar ju ballen då. Det finns mycket runt omkring honom som jag vill liksom, jag är nyfiken på honom. Genuint att träffa kärleken liksom, men hur ska jag veta liksom att du är en nice guy och inte en F-boy? Jag menar, du ser bra ut. Tack så mycket. Du har leende. Jag litar på att... Du ser bra ut, tack så mycket. Du har leende. Någonting jag tycker är löjligt, det är att det är en sån dealbreaker för tjejerna när det är helt jävla uppenbart att egentligen bryr de sig inte om det är en fuckboy eller en good guy. De vill bara hitta en bra, en kille som är lite både och. Ja, precis. Det är bättre att bara säga, bara, du och jag liksom. Sen vet jag att alla killar här inne säger att de är en nice guy, att de är rätt, här inne för rätt anledning. Så det är väl så här en känsla grej, så här känslogrej, du vet, som du själv måste ta reda på. Jag går ju alltid på den här känslan när det... Om Rian är F-boy, då är Rås psykopat, definitivt. Du har spelat det bästa spelet någonsin i Sveriges historia, tror jag. Lite när hon ställde frågor om F-boy eller nice guy, så här, det var väldigt tufft att hålla tillbaka mina urges. Men jag kände verkligen att jag behövde ta ett steg tillbaka. Bara för att vara lite säker i alla fall. Hon är helt säker på att han är nice guy. Hon sa ju det, om han är faktiskt bara han spelat det bästa spelet. Han sa ju förut att det ska börja lite, sen ska det eskalera. Ja, att han är kåt. Att han är kåt, ja. Det kan man ju vara då. Nej, jag kollar på den här bilden, jag tycker inte att han ser så kåt ut. Nej, inte alls faktiskt. Nej. Väldigt snäll och... Tror du att Rian har något ass i rockärmen eller? Alltså nej, jag tror inte det. Visst är det jag snackar om det där? Sa det om... Han är tillbaka efter sin stand-up. Tror du att han har äst i rockarmen eller? Men vad fan, han har rakat mustaschen. Han har ju rakat huvudet. Ja, nej, mustaschen. Huvudet har alltid varit jätterakat. Har du hört det? Ja, men jag tror det var ju för de andra. Sen är det så bra då, när man blir så omkörd i början. Vad har gjort? Det finns ingen intresse för annat. Ganska omkörd. Förlåt Timon, men du ser lite ut som en tumme nu. Ollon tänkte jag på. Ja. Alltså, ja, men ett ollon som ser ut som en tumme. Ett knä. Som ser ut som ett ollon som ser ut som en tumme. Och du får ha lite mer smak. Exakt. Alltså, jag känner mig så fucking säker så det går att skriva. Jag vet att det är så jävla vägen på ända och sen ska jag skita allihopa. Ska äta de här små hundvalparna. Mycket hundar. Jag sitter ju lite sämre sits, känns det som. Än vad du gör. Oh, fan. Ja. Får man bort sina konkurrenter, Sandro? Det ska jag berätta till min kärna. Ja. Jag fick bort Antonom bara för att jag sa ju det de säger. Är du med? De säger någonting jätteidiotiskt och skjuter sig i grupp. Ja, han kan jag ju få ut. Ja, men det kan jag vittna på också. För jag har ju ändå varit med i samma rum när han har sagt det. Att han skiter i tjejerna. Han är på semester. Och det är ju ganska obvious då att vad fan gör han här? Så Victor är egentligen den enda konkurrenten jag har. Exakt. Om jag nu skulle vilja... försöka få ut Kevin. Ja, men i slutändan måste du tänka på dig själv. Det är det ju, och det bästa för Olivia. Exakt. Exakt, det där var sport. Tror ju Kevin och Olivia har det. Han har gjort alla fel nu. Han rakar mustaschen. Först kör han ut Kevin. Sen så drar han rövhålsskämt för tjejerna. Mm. Sen kommer han tillbaka som en jävla ollon. Mm. Och nu snackar han skit om andra. Ja. Alltså, inför Sandor som man vet kommer berätta det här för alla. Jag blir besviken på Sandor igen att han drar det här som ett bra... när han avslöjar Anton. Han är lite stolt över det. Det råkade funka den gången, men det är en jävla chansning alltså. Ja. Hur känner du för mig nu då efter den här dejten? Desto mer tid jag får spendera mer i, desto mer börjar jag verkligen gilla dig. Och, nej, men alltså, du är en underbar människa. Jag hoppas att vi får verkligen fortsätta lära känna varandra och jag ser bara fram emot att lära känna dig mer. Just nu så känner jag bara, wow, fan vilken jävla människa du är. Ja, men vad mysig. Jag känner faktiskt likadant. Alltså jag tycker att du verkar vara så himla fri typ. Och jag gillar ju den grejen jättemycket. Jag kände verkligen att Kevin är en superhärlig kille och idag så fick jag se en sån tröja också. Och väldigt... Såg ni? Nej. Han avslöjar för fan hur stor snopp han hade där. Rätt Kevin är han är ju tre gånger så lång som min. Ser ut som så här lite Jesus typ. Det är Batman. Jag skulle säga att det ändå uppstod lite fysisk liksom kemi mellan mig och Kevin idag. Skön känsla. Fan vilken jävla människa Olivia är. Helt fantastiskt. Den här dejten har
överträffat alla mina förväntningar och hon är... Ja. Men där är det till och med lite sväng i gungan. Det kan vara konstigt sagt. Han sitter så. Men Frank, du borde känna dig rånad. Jag trodde jag skulle vinna faktiskt, men vad ska jag göra? Jag kan inte stå här och gnälla och vara avundsjuk. Martin, han är duktig på det jag gör. Det är ändå av kärlek som vi är här. Och jag känner inte så mycket kärlek i hans uppträdande. Ja, han har dragit sin största trick nu. Det var gymnastiken, det var hans största trick. Exakt. Nu det är det inte så mycket bättre från dig. Grejen med honom, han försöker spela en nice guy. Alltså en nice guy behöver inte spela en nice guy. Och, alltså hans roll lyser igenom. Det lyser igenom att det som påpekar hela tiden. Ja, jag är en nice guy. Om en FOJ går ut så är glad och vill bevisa och bekräfta att man är nice guy. Han överspelar det nästan lite. Ja. Han vill bara imponera på er. Han frontar bara att han är nice guy. Det är den F-boy hela vägen. Om du ska vara nice guy, då spelar det bra. Spelar det som en man. När du har rest, har du någon sån här minne som du verkar tycka är roligt? Ja, men jag har mycket minnen från typ Malta när jag har jobbat inom modellande där. Malta, det är Spanien, va? Nej. Malta är ett eget land. Nej, Malta är ett eget land. Wow. Hur var du? Eller hur gick det för dig i geografi? Nej, inte så bra. Inte så bra. Mina ögon har ju helt och hållet stängt väldigt, från de andra tjejerna efter den här dejten. Väldigt kära ut, ja. Ja, hon såg typ hennes så här, ögon när hon kollar på honom. Som en bucket list. Mm. Ja, jag har en bucket list. Är det sant? Ja, men det är bara en punkt på den. Vad är det då? Analt. Mm. Det är som vanligt i Fuckboy Island. Allt går bra och sen fuckas allt upp. För man börjar prata om Ashley. Seglar runt jorden. Seglar runt jorden? Ja. Hade du vågat? Nej, jag vet inte. Men jag skulle vilja göra det. Vem hade du velat ta den här rutten med då? Nej, hör du inte hon sa. Vem hade du velat ta den i prutten med då? Ja. Alltså hon sa det. Det här kan vara den bästa dejten hittills. Det känns alltid som att Martin bara växer. Han är väl en söt liten gris som vi brukar kalla honom. Han fortsätter vara den söta grisen. Han har inte blivit en sån skitig gris som ingen tycker om egentligen. Jag hoppas genuint typ. Att Alva känner det samma. Det känns som en bra, riktig dejt typ. Damn! Hey, gussarna kommer nu! Vad fan händer? Jag tänker såhär bara, alfahannarna de närmar sig. Aha. De ställer sig runt, pissar i en cykel och markerar revir. Lodjuret kommer in och tittar på... They gather around the females. They're pissing around in the faces. Vad är det som händer? Vad är det här? Kom igen, girl. Kom igen, baby. Klara hon. Kommer hon. Sluta allihopa. Snälla. Det här funkar inte. Killarna var ju verkligen i desperate mode ikväll. Man undrar ju verkligen vad det är med dem. Okej, här behövs det verkligen en lista. Så, Olivia, vem vill träffa henne? Vilka har tagit henne prutten? Ja! Hej, skriv mig! Jag hade Mentos! Listan är stängd! Jag hade Mentos! Oh, ja. Joel och Sandor. Oj, spännande. Är det dejt igen? Tacka. Varför gjorde han så? Han skjuter själv fot en gång på gång. Hello. Det är ett sjukt flummigt program alltså. Kommer jag riktigt till dig? Äntligen. Alltså jag känner mig som en 12-årig när jag gick fram till det. Så det, så här, det pirrar i den här magen. Hur känner du då? För dig? Mm. Det är så här. Nej, men jag... Relationen har ju ändå gått... Den har eskalerat. Ja, men jag förstår. Det går fort. Alltså, det går fort i hockey, du. Vad var det jag sa från första avsnittet? Ni trodde att han skulle åka, liksom fucka upp alltihop. Nej, du sa att du ville ligga med honom. Ja, att han var en liten knullpojke. Ja, och hur har det gått med det? Nej, du, jag vet inte om ni har pratat eller om du har fått tag på honom. Det är ju sjukt ömsidigt. Farligt mycket. Tre sa ju till mig att hon känner farligt mycket känslor med. Och hon faller. Jag känner exakt som henne. Det är läskigt. Det pirrar. Alltså, jag... Ja, jag trodde inte det skulle hända, men det hände. Ja, nu är han kär på riktigt då. Mm. Så de kan ändras då faktiskt. Sandor är en superfin kille och han har ju, ja, men, han har ju varit väldigt rak med att han har fallit för mig, att han har blivit kär. Och jag tycker om honom jättemycket också. Så får vi se hur långt det går. Men det här är ändå avsnitt 4.
Av 10 du. Alltså ja. ska de vara kära nu då? Ja. Vad händer med de andra då? Som är intresserade av henne, ja. Ja. Det är ju någonting vi inte vet här. De har ju förmodligen, nu slänger jag bara ur mig saker, men jag känner ju på deras kemi att de har ju legat med varandra. I programmet? Ja, och de har smygat över på något vis. Jag tror det. Men att de skiter och fokuserar på sånt i det här programmet? Va? Men de skiter i att fokusera... De skiter i att fokusera på sånt i det här programmet då. Va? Nej, men de filmar ju inte på nätterna. Det var, nej, han ville inte att hans teori skulle förstöras. Va? Är det Max? Alltså, vad händer? Therese här, jag har ett glas. Oj, oj, oj. Tänker som att han tog med sig något. Oj, okej. I hear you. När jag ser dem pussas framför ögonen, det är kul alls. Det känns mer som att det är Sandra som försöker irritera oss än Therese som vill visa sin kärlek till honom. Men vad vet jag? Men jag har väntat nu väldigt länge faktiskt. Du känner det? Du har ju ändå fått gruppdejt och sen fick du singeldejt. Men vadå, man kan ju aldrig få för mycket av det man gillar, eller? Nej, men du har ju fått mer än vissa andra. Jag har väntat väldigt länge nu för det här. Innan jag hade druckit vatten då, och då blev jag kissnödig och då gick jag och kissade. Alltså, har ni tänkt på att han pratar i floskler hela tiden? Vad är det? Har alltså, han... sådana när du gör rent med tänderna. Alltså, man flossar. Ja. Men har ni tänkt på, han bidrar ju inte med så mycket. Förlåt Alexis, men du saknar ju den karaktären. Men han har abs. Det är det. Ja, han är fruktansvärt snygg. Alltså. Jag hejar fortfarande på Alexis. Ja. Jag hejar på Alexis. Du vill bara ligga med alla killar. Alexis, jag hoppas på dig. Han är fruktansvärt snygg. Ja. Nu går det på honom. Ja. För oss är det sant då. Ja, jag tänkte säga, du är fruktansvärt. Du körde game också. Han pratar för varje plåse. Fan vad snygg han är. Så jag har ju varit väldigt ärlig och sagt att du är ändå största hotet för kanske en viss person här inne. När det kommer till konkurrensen specifikt med Alexis och Sandor, jag tror att Sandor är en sån person som vill utstråla till alla andra att det är ett video. Medan Alexis är mer cool. Han bara chillar, han vet vart han har sig själv. Och han fokuserar på att bara visa intresse till mig och inte så mycket utåt till killarna. Och det gillar jag. Varför? Men du är nice guy alltså. Du ser inte ut som en nice guy. Men du känns som en nice guy. Men vad är det som är att jag inte ser ut som en nice guy? Men alltså killar som har utseendet och potentialen till att kunna vara en F-boy är en F-boy. Det är så man tänker på en gång. Ja, men jag börjar väl känna lite åt Alexis håll. Han är liksom så här slowly. Tar sig in liksom. Jag tar gärna min kyss med Therese när hon har tvättat munnen efter Sandor. Twerk. Det var Anton som kom på det skämtet. Tvätta munnen grejen. Han kunde inte ens, han har ju tagit det skämtet. Mm, jag hejar på honom. Alexis. Ja. Jag och Olivia har en bra vibe och jag tror att vi skulle kunna passa ganska bra ihop. I'm gonna be honest with you. Alltså, jag är ganska säker på att jag kan ta alla tre tjejer. Hon bara, jag ska bli ärlig med dig nu, sa hon. Hon säger något. Jag har ju fått en ganska bra connection med rätt många killar här inne. Ja, absolut. Och därav så finns det liksom inte så mycket tid för mig. Nej. Att så här ge mer liksom. Wow. Det var som fan. Han är väl jättetrevlig liksom. Men jag känner inte att det är en kille som väcker mitt intresse. Jag får tacka så jättemycket för samtalet. Men du, tack själv. Det är trevligt som vanligt. Jaha, så får man göra. Du kan ge mig lite mer tid. Men hon sa det rakt ut, jag vill inte. Så är det väl alltid i livet. Man har väl alltid... Vi ska se något jättetaskigt nu. Men kolla, han kan ju ragga på tjejer i antikrundan kanske. Ja, han är ju 36. Han är äldre så här... och han ser, för, han jag ser lite säga, äldre ut. Han skulle säga att han ser äldre ut än 36. Jag skulle... han sa att han fick höra att han ser yngre ut. Jag skulle gissa på... Alltså, 40, han skulle se ut som en riktigt bra 46-åring. Vilken diss och komplimang samtidigt. Ja, men lite så höjer och sänker. Du ser ut det som en jävligt bra... Det är väl bara en diss. Men, du ser som en bra 46-åring, han är 36. Det är som att jag kysser och pissar på honom samtidigt. Att jag står så och sen samtidigt så kissar jag. Gråter bara i regnet. Man får vara lite positiv. Va? Lite kämpaglöd. Ja, helt rätt. Hej Therese. Men tjej. Nu! Hassan. Idag är det verkligen sista chansen känner jag. Annars så ryker jag.
Det var svettigt. Man vill ju liksom inte direkt stå där på scen liksom och bli utvald. Det var ganska många boys som ändå nämnde dig till F-boy. Ja, jag tror nog de bara gissar att jag är en F-boy så. Okay. Men jag tror nog snarare att alla de fyra grabbarna som valde en röst på mig är ju de deltagare som är egentligen ute efter AWA. Okay. Och jag ser inte direkt mig själv som ett hot mot dem. Hon verkar jättetrevlig, jättepositiv tjej. Väldigt fin tjej dessutom. Men sen så kände jag att det finns ingenting mer där, känner jag. Nej. I alla fall. Och det var därför jag avslöjade på elimineringen där att det var dig liksom ja. jag kände lite mer känsla för. Skönt att få det liksom sagt ja. Då, jag kan tänka mig då. För det blir ju orsak för oss tjejer också, så här, ja. Men vem vill ha oss och vem är intresserad av och exakt. Du röstade ut Kevin. Ja. Jag blev så fucking ställd, för Kevin ville ju absolut inte ha ut. Nej. Jag tänkte bara det här, vem är mitt hot? Just det. Ja, och jag mådde väldigt dåligt efter. Jag såg att du mådde skit. Ja, jag mådde riktigt bajs. Jag tror inte att Simon känns så trygg, och det ska han heller inte göra. Han har haft några tuffa dagar här. Bland annat så högg han ju Kevin i ryggen i förra elimineringen, vilket chockade mig rätt mycket, och jag tycker att det säger en del om hans karaktär. Men Van, vad känner du om din stand-up? Talangjakten? Jag fattar ju att den var lite... inte riktigt rätt publik. Ja. Men ja, nej, jag vet ju att det var ett riktigt misstag. Det var därför jag hade klätt mig i rött. Det är publiken det är fel på. Han ska inte skylla ifrån sig där. Nej. Ta på det. Kan du bara. Inte bara säga att fan, vet vad, det var lite klantigt av mig. Det här var inte ens kul. Ta på det. Det var opassande liksom. Ja. Jag har pratat lite med honom om det här med att jag har ett politiskt intresse och jag är väldigt engagerad i frågor som rör feminism och liksom sådana här saker också. Nej, politiska frågor och sånt är väldigt viktiga för henne, så är det inte jättegött med en partner som liksom sitter och skämtar på så här kvinnors bekostnad till exempel. Det är ju jag. Ja, vi kör. Det hade jag glömt, men det visste ju han. Ja. Jag har inte tänkt att du ska komma och kolla på mig när jag kör mina stand-ups. Sen heller i framtiden antagligen. Han menar på att namn kanske inte jag behöver dra de skämten när vi umgås i framtiden. Ifall vi skulle ha en relation eller sådär. Men jag känner också att det är viktigt för mig att en partner kan göra en bedömning. Och han har ju uppenbarligen visat lite kanske brist på omdöme. Som absolut för mig har blivit en turn-off. Tyckte jag nog att jag räddade situationen ganska bra. Jag håller med om att den var lite opassande för tillfället. Men stand-up är en konstform som inte alla... Och hon gillar ju honom ändå alltså. Exakt, man ser det. Jag brukar förklara det. Man får känsla av att jag tror att hon gillar att sitta och prata med honom. Att han känns så här lugn, lite mogen när han sitter och pratar med henne. Typ att de kan garva lite åt grejer och ja. Nice guy. Jag skulle säga John i mitten. John i mitten, nej. Jag tycker att jag ser igenom John och jag litar inte på någonting av vad han säger. John är absolut en F-boy, det tror jag. Oj. Alltså, han är väl en av dem som jag verkligen klickar bäst med. Och liksom har den här bedömningsförmågan. Och det känns som att John verkligen har det. Ja, ja. Men va? Jag har inte sett henne att göra någonting upp. Han är smart liksom. Vet du vad? John har man inte sett någon med. Nej. Han är bara där liksom. Det var mer i första dejten ju. Ja. Då körde de yoga och lite sånt. Ja, precis. Men efter det, han är bara där liksom. Man såg inte han på talangjakten heller. Det är ju för att han ligger på Klaras rum. Just det. Mm. Just det, fanns allt att ha. Kvällens eliminering är jag ganska säker på att jag kommer få stå där uppe i alla fall. Ja, om det riktigt hade en påse chips, om man säger så alls. Det fick man ju höra. Hon var ju tydligen förbannad efteråt. Jag förstår inte om man kan bli förbannad över stora påvikar liksom. Jag tror att jag ligger ganska dyrt i det. Han ska släppa det. Det är självklart vill... Jag hoppas först att Pretty Boy Alex åker idag. För han är en byröka. Så har vi Filippe, ortensmurfen. Han ska vara nummer två åka. Det börjar ju märkas nu att det är färre och färre killar kvar. Och det är killar man gillar som man ändå kanske måste skicka nu. Det ska bli kul. Det här är spännande. Är ni nervösa killar? Är det någon som känner att de sitter säkert? Eller? Är ni nervösa? Det var testet som hade på att flyga ut i armarna. Eller är det någon som känner att så här, idag är jag som åker ut? Oj! Simon, varför tror du att du åker ut idag? Min fantastiska talang jag har. Jag ser att du har tagit bort mustaschen. Ja, jag kände att jag behövde byta skepnad därför ens. Jag heter Simeon nu istället. Jag kan tyvärr inte byta skämten för att jag bytt karaktär känner jag. Men jag kan ju bara dra gubbskämt istället. Hur ser man att en bil är från Jamaica på reggae-skylten? Han ska nog sluta. Vill du se den här andra killens dolda talanger? Vad kan vara värre än det jag har sett? Nej. Jag håller faktiskt med. Du gick ju äntligen på dejt med Kevin. Yes. Hur var den dejten?
Så bra dejt. Alltså det var jättetrevligt. Kevin, vad tycker du? Jag tyckte det var väldigt härligt. Det var en klockren dejt faktiskt. Men jag hörde att du lånade ut ditt knä där också. Till Olivia. Att jag lånade ut mitt knä? Jag satt i ditt knä. Ja, ah, just det, när vi gungade. I gungan. Ja, men det var jättemysigt faktiskt. Fin utsikt, sitta på en gunga. Det var fett härligt. Det var härligt. Det låter romantiskt. Ja, det var, jag tyckte det var väldigt romantiskt. Det gjorde jag. Du gick på dejt med Martin. Yes. Hur var den dejten? Det var jättekul. Det kan ha varit den bästa dejten faktiskt. Bra jobbat. Känner ni att ni, det finns lite vibbar mellan er? Absolut. Ja. Martin är en bra kille. Jag tycker om honom. Martin och Awa går inte ihop. De har helt olika syn på livet och verkligen lever helt olika och verkligen är helt olika personer. Du rånade min dejt, men du ska ta vara på den tiden. Du kommer inte få mer tid. Jävlar. Klara, får jag bara bryta där lite? Vad vill du ha med? Okay. Jag har ju tidigare eliminering sagt att jag har stängt dörrarna för Olivia och Awa. Jag känner inga känslor eller någon kemi för Therese alls. Jag vill att hon ska veta innan hon tar ett beslut idag. Jag känner faktiskt inga känslor alls. Men vänta, vad gör du Hassan? Men vänta nu, vad säger du Hassan? Varför säger han så här för? Jag vill inte, jag har inga känslor för dig. Han är sugen på någon av dem, säger han. Jag har valt bort E2 och jag har inga känslor för dig. Så kan han inte... Men hallå, vänta lite här nu. Tänk lite. Han vill åka hem. Är han good guy? Det kan han ju inte vara, va? Jo, han vill åka hem. Är han nice guy? Och så bara blir han trött på det. Han vill nog träffa någon, tror jag. Alltså, fan, han är... Vad är han? 35? Ja. För om han är F-boy och vill ha stålarna, då är inte det här ett bra... Nej, men han vill jag tror att han vill träffa någon. Jag tror att han känner att ingen av dem har visat intresse. Ja. Så det blir pinsamt till slut. Då hade jag också lämnat. Ja, jag tänker inte vara där förmjukad i 10 veckor. Tack alltså. Det var det jag ville säga. Men jag fattar inte. Och jag är trött på det här. Mina känslor finns inte där. Så det var bara det jag ville säga. Han vill åka hem. Jag är trött på det här. För dem. Mm. Så det är det jag ville bara informera innan hon tar ett beslut. För det är ärligt mot mig själv och mot henne. Jag tror Hassan hade på känna att det är hans tur att åka. Han har ju inte fått så mycket uppmärksamhet från någon av oss tjejer. Nej. Och ville väl se bra ut innan han åker ut liksom. Ja, precis. Mm. För att låta som att det är han som väljer det i princip. Ja, exakt. Ja, så han säger istället bara, jag känner ingenting för dig. Istället för att han ska känna sig dissad. Men det är så dumt, för programmet går ju ut på att tjejerna ska välja. Det är ju det som hela grejen är. Ja. Han ser ju inte dum ut. Om han har åkt ut, det är inte så att han ser dum ut. Nu ser han typ mer dum ut. Ja. Vem vill du kalla upp? Så blir det inte han så. Alexis. Nej, låt han vara kvar istället. Ja, det är kul. Jag tog upp honom ikväll för att skrämma honom lite. För jag tycker att han har blivit lite för bekväm. Och lite, inte kaxig, men han säger ju jämt att han inte känner något hot här. Hassan. Ja, Olivia. Simon. Jag tror att Hassan var kvar och att han måste välja själv. Simon kommer inte åka. Nej. Vick åker. Ja. Hassan åker. Okej, Awa. Ja, det är svårt. Jag får vem den andra är. Mm. Frank. Nej, men då åker ju han första. Ja, det gör han. Mm. Awa, våra samtal har alltid varit tydliga med dig och ärlig om att jag kommer inte hit för att fejka någon attraktion. Jag har varit tydlig med att jag har visat intresse. Jag har sagt att jag är intresserad av dig. Och att jag kommer behöva mer tid med dig. Men jag har sett att mycket tid har ägnat till några andra grabbar som absolut är alltså det här är totalt intresserad av dig. Vilka syftar du på? Ja, exakt. Oj. Vilka syftar du på? Ja, jag kan prata om Martin till exempel. För första början, han sa att han var intresserad av Therese. Och sen när han kände att konkurrensen var för hög, att Therese, du hade för många grabbar på dig. Då kände han sig för att byta till Awa. Killen har pratat bara om dig, Therese. Och sen har han också sagt en grej. Du sa, är man en F-boy, då ska man gå till Awa. Jag vet inte vart du är idag. Det där sa du. Och det här är inget jag har hittat på. Det här är inget jag har hittat på. Kan du bara förklara den meningen? Jo, jag har inte sagt det, nej. Jag är helt... Vad händer? Shit, alltså! Det är sjukt, nu händer det fan grejer alltså. Men de går ifrån manus, alltså du vet här, de går ifrån den här boxen som de har. De kör ju sitt nu. Nu är det på riktigt, många andra grejer i programmet känner man ju så stageat. Och att de säger bara, du vad tycker du om det här, säg det nu i kameran typ. Men det här är ju, kolla hans min, det här är de, ju... Ja, de kör nu alltså. Ja. Så fort någon får en fördel, då går alla in för att... Ja, de klarar inte det. Alla är alfa. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Och försvara mig själv mot någon som bara ljuger. Men vilka är de andra? Du säger flera. Ja, vi kan prata om Nick. Skojar du eller? Jag har inte ens hört han prata om kärlek någonting. Jag pratar inte ens med dig. Det spårar ur fullständigt. Men jag, som sagt, jag kommer vara ärlig. Jag vill inte fejka någon attraktion som vissa här har gjort.
Du har bara lagt bortkastat tid på folk som inte ens han åker nu. Han åker nu. Tack. Han åker. Tack. Oj, vilket tal. Tror du på det han säger? Ja, delvis. Frank smutskastar väl Martin ganska rejält. Och man får väl en liten reality check. Men! Jag får på fall. Fall du fram skiten? Om jag försöker vara ärlig och tydlig, då, tyvärr, då måste jag säga det. Jag måste speak up. Han nämner massor med saker som inte är sant. Han har plockat olika citat och blandat ihop dem. Och känner mig extremt tom och väldigt besviken. Men det är ju väldigt kul att det börjar hända såna här grejer. För säg att Frank är fuckboy och vill spela för pengarna. Mm. Det är kul att det börjar bli lite sånt här spel ju. Att han kryddar och ljuger om detta. För exakt. Annars så händer ju ingenting. Nej, då ska det bara vara så här, bara, jag vill ha Sandor och de andra. Ja. Ja, lite hot börjar komma här nu. Det är kul exakt. Om de börjar hetsa lite och ljuga lite så att det blir lite tens. Therese, vem av de här två väljer du att skicka ut ikväll? Alltså. Alexis, då kan du sätta dig ner. Det känns rätt. Jag mår bra när jag talar sanning. Hassan underlättade ju lite för oss ikväll i och med att han grävde sin egna grav ganska djupt. Nej, Hassan. Och ja, slängde ur sig själv kan man väl säga. Han är min bram. Och skicka Vick nu. Snälla, skicka Simon. Vick. Såklart. Simon, då kan du sätta dig ner. Okej, okay, Awa. Vem väljer du att skicka ut ikväll? Han måste ju åka nu. Nej, hon tror ju på honom. Men Frank, fan. Det är gött om Frank så det blir lite hets. Om han stannar. Frank. Nej! Jajamän! Det funkar inte. Frank. Fuck you. Är du besviken? Jag tror bara att jag alla kommer vara besviken i slutet av dagen. Haha. Fan, jag vill ha mer. Så är det. Nej. Ni kommer behöva mer drama. Men innan det, vill vi veta vad ni kom hit som. Inte. Vi börjar med dig, Hassan. Jag kom hit som F-boy. We knew it. Jag tror att det är ganska tydligt att jag kom in som en nice guy. Det är synd om honom. Fast det är inte fast det. Nej, välja ett annat program. Ja. Fan. Ja. Även talat, han passar inte det här. Nej. Och han, jag tycker inte att han har tagit för sig särskilt mycket. Nej, men det minns ju första dejt när han stod där uppe på båten. Kolla ner. Ja, det är hur de alltså, har hanterat det har ju varit taskigt. Men han skulle ju inte sökt det här programmet. Nej. Jag kom hit som en... F-boy. 100%. Nej! Martin, kolla på mig. Där är spegel. F-boy. Där är spegel. Att han vänder sig om och säger det är en spegelbild du kollar på kan ju inte jag hålla med om. Jag är en nice guy, han är en F-boy. Han står och ska lämna, inte jag. Jag sitter säkert. Så vänta, allt det här var skådespeleri från dig också? Absolut inte. Det här var ren av ärlighet. Vi trodde faktiskt Frank var en nice guy. Jag blev extremt chockad över att Frank honom. Visade sig vara en F-boy. Jag och tjejerna har ju från dag ett skicka fuckboys. Sagt, Vad vet du nu? Ja, det där. Programmet går ut på att de ska hitta fuckboys och skicka ut dem. Ja, vi trodde fan han var nice. Nej, han var ju nice. Nej, ja, men så här är det. Ja, det fattar inte jag. Jo, men kolla här nu. I slutet av programmet. Är det så, Sandor, han är ju gränsfall. Han kanske är en F-boy. Han är F-boy. Men han har spelat rätt, vunnit hennes hjärta. Och är det så att han står i slutet så har han rätt att välja han kan välja pengarna eller Therese. Ja. Jo, men de måste välja ut. Deras uppgift är ju att hitta fuckboys och skicka hem dem. Ja, men det är ju för att de inte ska bli blåsa i slutet. Ja. För nice guy kan inte ta pengarna. Så det menar att de kanske tänker att han är nice guy men att han ändå kommer välja pengarna? Nej, nice guy får inte välja pengarna. Nej, de får så inte. Men då försöker de. Vi trodde han var nice guy, trodde de. Eller nice guy, ja. Precis. Vi trodde han var nice guy. Det kanske var för att... Ja, men det har inte de klickat. Har inte klickat det. Nej. Ja, det måste vara det. Ja, men det är väl det att det är ju inte lönt att ha en massa... Nej, men då vet de ju om att de har en annan fuckboy kvar. Så... Ja. Då tänker de mer på, tänker mer på känslorna än pengar i så fall. Men de kanske... De är mer nyfikna på dem de kanske tror är fuckboy. De måste känna lite mer för att vara säker. Ja. Jag vet inte. Det är märkligt. Det fanns ju inget intresse där kanske. Nice guy. Nice try. F-boy. F-boy. Frank boy. Hey, geez. See you later. Vi är inte riktigt färdiga än. Nej. Kommer ni in? Nej. Alexis, Simon, Filippe. Kan ni komma upp här igen? Nej. De åker också. Nej, vad händer nu? Vad händer nu? Vad händer nu? En av de här killarna som ni tycker ska bromsas in lite. Någon som ni tycker har gått lite för fort fram. Simon. Och den här killen kommer inte att vara med på kvällsminglet imorgon. Och han kommer dessutom få lite besvärligt ända tills dess. Jag blev extremt chockad över den där twisten. Simon. Jag fattar inte vad som hände. 100%. Vi vet. Så här är det.
Simon är den enda killen som har gjort någonting för alla tjejer. Alla andra killar har gjort någonting för vardera liksom. Alla de tycker att han ska straffas lite, tror jag. För det han gjorde, ja. För mig var det ändå ganska självklart vem utav de tre som skulle få ett litet straff. Det finns en kille bland dessa tre som vi känner har mycket att bevisa efter den här veckan. Ja. Det är... Nej! Vad då? Det är ju 100% att det är Simon. För det, jag orkar inte. Det här avsnittet var lätt det bästa av alla. Ja, det var, ja, det var jävligt kul. Det var riktigt, riktigt det bra. Var riktigt bra. Äntligen lite riktigt drama och... Ja. Shit, det var bra. Alltså, jag är... Fan, jag är lite så här, jag vill se till. Men det är ändå rätt simpelt. Det räcker med den här draman som uppstår och lite lekar och skit på det. Alltså, det, då blir det bra. Lite fylla på folk som gör lite dumma saker. Ja. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ja. Och så här är det, när den här är slut, fuckboy, så vill ju vi fortsätta med den här reaktionsvideorna som vi har börjat med. Så om ni har tips på bra grejer vi kan titta på och reagera på, får ni jättegärna kommentera det där nere. Det är några veckor kvar, men om ni vet något redan nu så skriv. Men, det vore skoj. Ja, glöm inte tumme upp. Men vi ses nästa torsdag. Ja, det gör vi. Då reagerar vi på avsnitt nummer 5. Ja. Och vi syns på söndag också. Syns på söndag. Det gör vi. Fan vad vi är överallt. Och som sagt, gilla, lära, gärna, tryck på prenumerationsknappen. Fan vad vi tjatar. Hej då. Vi ses nästa vecka. F by F you. F boy. F life. Fuck life.